Tjenare! Mitt namn är Jonas. Välkomna ska ni vara till BSB Homebrew. Idag är det strålande väder här i Sverige. Lite stackmoln finns på himlen. Solen flödar. Det stundar nationaldagsfirande här i Sverige. Vi är inte så bra på det, men förhoppningsvis så blir vi lite bättre. Våra grannar i Norge är ju supervassa på just det här med nationaldagsfirande. Ja, idag så har jag faktiskt fått äran att jag skulle öppna ett paket. Ölpost är ju någonting som man suktar efter som hembryggare, och jag har fått en hel del just nu på slutet. Så jag tänkte jag skulle börja beta av några stycken. Och det första paketet vi kör idag, det kommer ända från Ungern. Från Putte Strömberg. Han har väl ingen YouTube-kanal vad jag kan minnas. Han har ett Instagram-konto som han lägger upp ganska mycket på. Det bryggeriet heter After Work Brewery. Så jag har fått ett paket ifrån han. Och jag har ingen aning om vad som är i. Så vi tänkte vi kan väl snitta upp det paketet, så får vi se vad vi har fått för någonting. Vi tar fram paketet. Jag har paketet här. Jag har inte ens... Det har legat i kylen nu, så att det här är säkert kallt och gott. Så vi provar väl att sätta ett snitt i det här. Och vi ser vad som väntas. Spännande. Det var det. Väldigt väl inpaketerat. En till liten låda. Vi ser. Vi kan komma in i det här. Ja då. Nu ska vi se. Oj. En liten pin. Om jag har förstått det här rätt, så jobbar Putte med inom, om det är försvaret eller någonting, som han håller på. Kör något tunga helikoptrar i alla fall. Jag tror det. Du får rätta mig om jag har fel, Putte. Men jag tror att det var så. Den låg där i. Och sen har vi en... Ja, titta, här var det någonting mer. Ja, här står det till och med. Heavy R-lift wing. Så det har väl någonting att göra med helikoptrar, misstänker jag. Den är tom. Och så ska vi se... Oj, vilken snygg. Hipster Deepa. Hipster Brother Deepa. 7,9%. 73 IBU. EBC 12. Den är bryggd den 7 mars 2019. Och den är flaskad 28 april 2019. På min födelsedag. Nu kör vi live. Det är ett tåg som åker förbi här. Hoppas inte det stör allt för mycket. Så vi ska försöka få ner den här i en flaska då. Då måste jag ha en ölöppnare. Så att jag ska bara pipa in och hämta en sån, så kör vi på det. Så har vi flaskan här igen. Då tar vi och sätter den. En liten hiss där. Skumma på. Tar vi fram ett glas. Etiketten utan har jag lärt mig att man ska köra. Vad har vi här då? Ett lite, vad skulle man kunna säga, orange, ja, amber färgat öl. Bra kolsyra, ser riktigt trevligt ut. Doftar helt underbart, humligt.
Jag tror till och med att den här går att checka in på Untappd. Så det ska jag nog göra. Väldigt, väldigt stiliga etiketter i alla fall, måste jag säga. Vi tar och provsmakar. Skål Putte, och tack så hemskt mycket för att du sände den här ölen till mig. Vi får väl lösa det på något vis. Jag kommer väl att skicka någonting till dig också. Ja, det här är riktigt bra alltså. Det står att det är 73 i IBU på den här. Det skulle jag nog inte kunna tro att det är. Jag tycker det kändes... Det var inte så bitter som jag... Ja, om man nu går på de siffrorna som finns på etiketten. Den här var riktigt, riktigt trevlig att dricka. Det var skön munkänsla. Fantastiskt bra. Jag vet inte om den är på väg att ha börjat oxidera. Den ser lite mörkare. Jag har för mig att jag sett någon bild som Putte la upp på sin Instagram. Men det är absolut inget fel. Den är säkert på gång. Och därför jag ville ta den här ganska nu då. Riktigt, riktigt trevlig. Det här... Ja. Nu kommer bitterheten lite grann krypande här, känner jag. Men som sagt, det var riktigt, riktigt bra. Det är sällan jag har smakat någon dålig hembryggd öl. Men det är klart att det dyker upp sådana också. Men vi var ju på SM här i Stockholm och då fick vi ju smaka några som var riktigt dåliga. Jag förstår inte att man ens vill ställa upp med så dålig öl. Den här hade gjort sig bra på SM, det kan jag nog helt ärligt säga. Jaha. Ja, nu skiner solen ännu mer. Fan vad härligt. Vi får väl köra vidare. Tack så hemskt mycket igen då Putte för att du skickade en öl till mig. Jag kommer att åtgärda det åt dig så du får någonting tillbaks. Vi hörs. Men först och främst, om du är ny till den här kanalen och tyckte att det här var lite kul. Jag brukar göra lite ölrecensioner. Jag tänkte jag skulle köra lite mera bryggvideos. Vi har ju haft enorm ombyggnad hemma här nu. Vi har byggt om hela övervåningen. Källaren är också. Så nu har jag bryggabstinens som heter duga. Så att det är dags att damma av min eller våran Brewtools B80. Och, så vi får producera lite härlig öl i sommar här. Men fram till dess så tackar jag för mig då. Men som sagt, är du ny till kanalen, tryck gärna på prenumerera. Och tryck gärna på den lilla klockan där också så att du inte missar någonting. Så får vi höras i nästa video. Ha det gött. Hej.